Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Hockeyprofilen Jesper Mattsson har spelat i Färjestad under 6 säsonger. Numera är han assisterande tränare i Malmö Redhawks. När Jespers son Oliver drabbades av en allvarlig blodsjukdom 2017 så engagerade sig familjen och hela SHL i Tobias-registret för att stödja och få fler givare till registret. Nu startar Jesper och familjen upp stiftelsen OM21 till minne av sonen som gick bort förra sommaren. Jesper Mattsson har varit här och lira, och du har ju lira förut här i Färjestad. 6 fantastiska säsonger. Jönsson Nordström i främst, men du var ju precis bakom och expert i powerplay där. Trevligt att vara i Karlstad. Ja, absolut. Jag trivs jättebra här och detta är mitt andra hem. Hela familjen trivs jättebra här, så det är alltid kul att komma hit. Som du säger, jag hade ju fantastiska år här, fick vinna SM-guld och även var med lite med 3 kronor, så det var fantastiskt. Mm. Du har startat någonting här, vi har pratat om Tobias-stiftelsen. Förklara alltihopa detta. Ja, det började innan när min son var sjuk, Oliver, som tyvärr gick bort. Så sökte vi hjälpa Tobias-registret med att samla in stamceller och få in fler donatorer. Sen nu håller jag på själv att starta OM21 som då står för Oliver Mattsson, och så 21 hade han också på ryggen. En stiftelse som förhoppningsvis nu kommer igång i september och oktober. Den basen kommer att bli inne i Malmö där du håller till nu, eller? Ja, det blir det. Det är till minne av min son som gick bort, och det har jag lovat han när han gick bort, om man säger. Och det håller hela familjen på att dra i nu, så att vi ska göra någonting bra av det. Så jag kommer ha evenemang längre fram, och Malmö Redhawks ungdomsverksamhet har uppkallat en turnering efter han med 32 lag som går av stapeln i november, tror jag. Så att det kommer bli en del grejer att försöka starta upp någonting som min son stod för, som var väldigt godhjärtad. Mm, och det här är ju någonting som alltid kommer att vara aktuellt på något sätt. Ja, så är det ju. Och jag kommer ju driva det så att han inte glöms bort. För han var det, som jag sa innan, ett stort hjärta och brydde sig om alla. Och det vill jag ska leva vidare. Att hans legacy på något sätt, att han tänkte på allt och alla. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.